Det är viktigt att vi kan identifiera varandra i First Class. Annars finns det risk att vi skickar meddelande fel. Och till vår hjälp har vi där våra personliga presentationer. Jag ska här visa hur man når det och fyller i det. Till hjälp har jag då mitt testkonto, Adjunkt Testonius, som jag ska spela rollen av nu. Det finns flera vägar att nå den här presentationen. En väg är att gå via katalog. Slå upp sitt eget namn. Och trycka på presentation. Då får man fram det. Ett annat sätt, om jag stänger där, det är att trycka Ctrl 5 på en PC. Så når vi samma resultat. Här, i och med att det är mitt eget konto, så kan jag fylla i alla fälten. Och jag anser att ett minimum som vi kan kräva av varandra när det gäller ifyllt, det är namn och vad vi pysslar med. Och i det här fallet så är Testonius min krocktestdocka. I vårt First Class-system. Här kan vi även fylla i saker som telefonnummer, alternativa e-postadresser, andra sådana saker som vi kan tycka var bra att ha med. Jag kan även här nere fylla i en längre text som förklarar lite mer vem jag är. Samt att jag kan sätta in en bild på mig själv. Här har jag redan en gång satt in en bild, men det är ganska enkelt att byta eller sätta in en ny bild. Jag tar helt enkelt en bild som jag har liggande på min skrivbord, greppar den och drar in och släpper på rutan här. Så jag fixat en bild på mig själv. Och när jag är färdig tycker jag har fyllt i allting jag behöver. Ja, vi kan se att Testonius han är en här också. Då trycker jag på det röda knappen med vita krysset och sparar. Och nästa gång jag går in i katalogen och trycker på presentation så har jag det där. Knepigare än så är det inte. Lycka till!